Burpee challenge här. Men då räknar de själva då alltså. Ja, det är bra. Björn, du får öka. Armarna uppåt, sträck uppåt, va? Armarna mot taket. Nej. Oj, oj, oj. Ja, men det är bra teknik. Nu tar vi en liten stillstudie här. Jag tycker tempot har minskat lite grann här. 20. Och det ska jag 100. Fy fan. Okej. Okay. Om jag lägger den här nere kanske jag ser. Nu ska jag se. Så. Thank you.
Händerna i taket.